Nu sa jag om du ska hoppa. Hej! Idag ska jag göra en liten video av min lilla syster och filma. Ni ska bara se när jag hoppar lite. Oh, wow! Oh, shika like a dozen, no, he doesn't know the way. I like a dozen, no, he's a wisdom of the way. Hey! I see my scribe is stone. I think we ska... Vad ska du göra nu då? Jag ska göra så här. Kan du filma mig nu? Ja. Titta! Jag ser inte. Jag ska... Filma mig! Ska filma mig? Åh, oh, jävlar! Jag ska stå så här till höger, jag ska hoppa ner. Wow! Jag ser inte. Tack! Tack så mycket för den här videon. Jag hoppas att ni älskar och tumma upp. Och tumma upp. Och tumma upp. Ska ni